Vi var med under en inspelningsdag av bygglov hos en familj på Råtorp i Karlstad. Vad de sysslar med där inne får vi dock inte visa. Men vi fick i alla fall en pratstund med Billy och Matte. För de som inte har sett programmet, vad är det ni gör här? Va? Finns det någon som inte har sett programmet? Det verkar konstigt. Jag menar det här programmet, Matte, och det har inte gått ännu. Så det är död, du förstår det. Ja, så är det. Ja. För, om det skulle vara någon som har bott i en grotta de senaste 10 åren så är jag och min vapenbroder Björkman här med en inredare far omkring i landet och bygger och hjälper folk med sånt som de har. Ja, det är det hela programidén är så. Att folk skriver in och sen så, oj då, vi har kört fast. Vi kommer inte längre. Det är väl lite så det är. Matte vet lite mer om det där. Det är ingen bärgningsbil, men vad heter det? Det är mer att ibland har man dragit upp på sig lite för stora projekt och inte får färdigt. Och ibland har man kanske inte ens möjligheter eller resurser ens påbörjat projekt. Och det är då vi rycker in, som sagt. Hur kommer det sig att den här familjen blev vald? Ja, undrar jag med. Här. Nej då, skämt åsido. Nej, så här är det faktiskt att familjen skickar in. Och ju bättre man skickar in, alltså den ansökan man skickar in, utförligare och beskriver sig själva och lite sådär. Så bildas i relationer en uppfattning om vilka projekt vi ska besöka inför. Och det kan vara 70, 80, 90, 100 projekt som vi har faktiskt besöker innan. Och tittar hur det ser ut. Och sen bara det är fullt görbart och familjen då kan tänka sig vara med på tv. För det är lite viktigt. Om man inte känner sig otrygg framför kameran så blir det ju lite konstigt. Så att då går man vidare. Och sen är det faktiskt kanalen då, TV4, som plockar ut de familjerna som de tycker. Och det har inte med familj att göra, det har med projekt att göra. Det har lite med alltså, geografiskt så att vi inte... Ja. För ni är i Värmland nu helt enkelt. Ja, vi är i Värmland och vi har varit en hel del i Värmland i år. Och det beror på att det var länge sedan vi var i Värmland. Så att efter den här svängen här så dröjer det nog något år innan vi är tillbaka i Värmland igen. Det var ju så att det var dottern som hade, deras äldsta dotter var det, ja, som hade skickat in. Så att det inte alltid föräldrarna utan vem som helst kan skicka in. Och det är ibland är det grannar som kanske inte tycker om sin granne som skickar oss på... Om man, ja, nej, det var, nej, så, nej, vi är ganska snälla. Då skickar de en annan kille som håller på med sådana här program. Hur lång tid har ni på er? 4 dagar. Och det är alltid 4 nätter, ja, kan man väl säga. 4 dygn. Så att vi börjar i måndag så ska vi vara klara idag. Så som ni märker, det är lite småsvetsigt det sista då. Vad har ni sett av Karlstad då? Vi har sett den här gatan här och sen den som leder till restaurangen där vi käkar lunch och den som leder till hotellet där, ja, vi käkar middag. Mer hinner man inte se. Vi jobbar ju praktiskt taget, inte dygnet runt, inte jag då, men det pågår ju verksamhet hela tiden så att man hinner inte se någonting. Men man, så mycket har man sett att Karlstad är en mysig stad. Det har vi lyckats. Vi satt ner vid ån där och fika. Ja. Ån, då blir ni förbannade om man säger ån. Älven. Älven. Älva. Ja. Vart bor ni då? Ja, vi bor nere på stan. Klarälven. Jaha, nere på stan, stadshotellet eller? Nej, vi bor på Scandic Legend tror jag det heter eller något sånt. När kommer det här vara färdigt att visas? Oj, det är inte för sig nästa år. Alltså på vårkanten kan man säga. Det är lite olika. Men det tar tid att göra. Vad säger de att det brukar vara 3 veckor redigering per program efter det vi, ja, när vi har gjort vårt så att säga. Så det är väldigt mycket jobb kvar. Det tar ju lite tid. Liksom. Vi är här i 4 dagar. Vi jobbar stort sett nästan 4 dygn. Och kanske har en väldigt massa material vi kommer hem för att klippa ihop det. Så framförallt att vill det här framstå och se bra ut i allt ljus och så. Nej, jag skämde. Det är ju svåra. Då tar det ju lite tid liksom. Nej då, men så att det finns, det är mycket material som ska bearbetas liksom. Och bara titta igenom allting så är det nästan, ja, det är en halv arbetsvecka bara det. Kan ni avslöja vad det är ni har gjort här? Ha, nu ska jag berätta från början till slut. Nej, det kan vi inte göra. Matte vet mer vad vi får säga och vad vi inte får säga. Vad vi har gjort här, ja, vi har gjort ett kök, ett vardagsrum och ett matrum. De funktionerna fanns väl i stort sett på de ställen som de är nu också då. Fast betydligt förfinare och förbättrade och fått helt andra möjligheter och funktioner och tillgängligheter. Med lite förflyttningar av väggar och så här. Programmet kommer att sändas någon gång nästa vår i TV4.